och välkommen till det här samtalet. Du är ju med i vår satsning i Bildningsalliansens 10-årsjubileum som vi firar 2023 med bildningssamtal. Vad är det för någonting? Ja, det här är ett samtal som, eller det är flera samtal som ordnas då i samarbete med Bildningskraftprojektet vid Svenska Folkskolans Vänner. Och vi kommer då att ha samtal om, ja, framförallt den fria bildningens relation till så här större samhälleliga utmaningar idag. Och vi har då tre stycken så här teman som vi har valt ut. Och det första kommer då vara frågan om hållbarhet, hur vi kan leva hållbart och på vilket sätt fria bildningen har en roll i det här att skapa hållbarhet för framtiden. Mm. Sen har vi också ett annat tema som vi tar upp, frågan om demokrati och medborgarskap. Och det kommer vi sen diskutera i Vasa lite längre fram i våren. Och sen kommer vi också att sista samtal då, vad heter det, lite längre fram på våren också i Helsingfors. Och där funderar vi ännu på exakt vad det här temat ska vara, men det kommer också att handla om samhälleliga utmaningar och vilken roll den fria bildningen har i det här. Och själva bildningsidén också, och dess betydelse idag, hur man ska förstå vad bildning kan vara idag och varför det fortfarande är någonting som är viktigt, vilket har varit ett centralt tema i det här projektet Bildningskraft vid Svenska Folkskolans Vänner. Du har ju inte precis, när vi har tagit fram de här temana, valt några små ämnesområden. Vad tror du att vi kommer att kunna, vad kan liksom ett sånt här bildningssamtal leda till? Kommer vi att lösa de här frågorna till exempel? Ja, det där är en bra fråga. Nej, vi kommer nog säkert inte att lösa dem. Och jag tror att det här är sådana frågor som kommer förstås att vara med oss hela väldigt länge, antagligen för överskådlig framtid kommer det att diskuteras frågor om hållbarhet och medborgarskap och demokrati. Och speciellt demokratifrågan är en sån här sak som man absolut aldrig blir klar med, utan det är någonting som hela tiden måste upprätthållas, för det är det som demokrati handlar om, att vi diskuterar våra gemensamma angelägenheter och hur vi kan skapa ett, så att säga, bättre samhälle för framtiden också idag förstås. Så att jag skulle säga att varför man ordnar sådana här bildningssamtal är framförallt för att skapa utrymme för reflektion och att deltagarna ska kunna, så att säga, utgående från sitt eget perspektiv och den situationen som de själva är i. Och det här är ju samtal riktade framförallt till aktiva anställda inom fria bildningen. Att utgående från deras horisont, hur kommer den här frågan om hållbarhet in och vad kan man, så att säga, göra åt det här, i de här frågorna och på det sättet kanske också reflektera kring hur framtiden kunde se ut utgående från den här egna verksamhetsformen. Så att, och det här är ju frågor som diskuteras på många plan i samhället, så det är ju naturligtvis inte så att man tänker så att hållbarhetsfrågan ska lösas enbart av den fria bildningen och dess aktörer eller demokrati och medborgarskap heller, utan det här är förstås en del av ett väldigt stort samtal som borde hålla på hela tiden i ett demokratiskt samhälle. En sista fråga, Jonas. Vad är det som gör att du gillar såna här samtal? Vad är det som får dig att gå igång på det? Jag gillar att diskutera med andra människor som kommer med andra perspektiv som också ofta utmanar mina egna perspektiv. Och jag tycker att det här är något som är väldigt givande. Och det är också väldigt bra om jag tänker ur mitt eget perspektiv. Så jag är ju framförallt forskare själv. Och så att jag diskuterar förstås mycket med forskare, så det är också väldigt roligt att komma i kontakt med människor som inte själva sitter och är forskare utan har vad heter det, en förankring i olika verksamheter i samhället som jag inte annars skulle komma i kontakt med. Och jag tänker att det här kan man svänga på också sen, att det är förhoppningsvis intressant för de som är till exempel i fria bildningen att komma i kontakt med forskarperspektiv och därigenom få nya infallsvinklar och idéer. Tack! Det ska bli intressant att se hur de här bildningssamtalen utvecklas och vad det blir av dem. Du som tittar på det här, om du vill följa med dem så streamas de live på Bildningsalliansens YouTube-kanal. Och lättast kan du följa med dem genom att du prenumererar, så får du en notifikation när de börjar. De kommer också efteråt att finnas tillgängliga där som resurser i vår spellista Bildningsalliansen 10. Och du får hemskt gärna också komma på plats till de olika arrangemangen. Det är ju klart roligt att vara med på distans. Men den bästa diskussionen, Jonas, den blir väl ändå när man är i samma utrymme tillsammans samtidigt och kan interagera med varandra, eller hur? Absolut. Då ses vi. Tack. Ja.
Tack så mycket.